Jag måste bjuda på lite sifferexercis idag, för att den 11 november så var det Singles Day, 11-11. Och det är en stor högtid i Kina, eller har blivit en stor högtid. I 9 år har man firat den och det är Alibaba som står bakom. Och Alibaba är, ni vet, när svensk detaljhandel tittar på Amazon och försöker förstå vart vi är på väg någonstans, så tittar Amazon på Alibaba. Det är den här gigantiska kinesiska e-handelskonglomeratet, får vi väl kalla det. Det består av sajter som Taobao, Tmall och AliExpress. Deras stora event här är ett 24 timmars event och man drog in 1,5 miljard dollar på de första 3 minuterna. 7 miljarder dollar på 30 minuter, 18 miljarder dollar efter 12 timmar. Och det var lika mycket som man drog in på 24 timmar förra året. Totalsumman i år landade på 25 miljarder dollar på 24 timmar alltså. Och det kan vi då jämföra med Amazons Cyber Monday, som ju förvisso inte har varit än, men förra året så sålde man för 3,5 miljard dollar där. Du ska alltså jämföra 25 miljarder dollar med 3,5 miljard dollar. Det var en ökning på, alltså det här Singles Day, den har ökat med 60% om året mellan 2013 och 2015. Och nu har ökningstakten avtagit lite grann och är man nere på 39% jämfört med förra året. Det här är ju helt bizarra siffror naturligtvis. Och vi kan lägga ett konsumentperspektiv på det här och säga herregud vad vi konsumerar och vad hemskt det här är. Och det är förmodligen ett viktigt perspektiv, men vi kan också dra en massa andra lärdomar av det här som ur ett en sak idag perspektiv kanske är intressantare. Det första är naturligtvis skalan, alltså hur gigantiskt stort det här är. Det andra är hur delvis blinda vi är för det som händer i öst. Vi pratar jättemycket om Amazon och de är duktiga. Men Alibaba är ju alltså oerhört mycket större än vad Amazon är. Och just när det gäller handeln så känns det som att de har knäckt koden på ett vassare sätt än vad Amazon har gjort. Amazon är ju jätteduktiga på research och development och utveckla nya tjänster och sådär. Men Alibaba är otroligt spännande. Några lärdomar. 90% av ordrarna kom ifrån mobiltelefonen. Alltså 9 av 10 som handlade, 9 av 10 ordrar som man la under de här 24 timmarna kom ifrån mobilen. De första minuterna så var det uppemot 97-98% av ordrarna som kom från mobiltelefoner. Och det är 82% uppifrån förra året. Så mobilen fortsätter alltså öka. Vi kan titta lite grann på logistiken. Den första ordern levererades till dörren 12 minuter efter att man hade beställt den på sajten. Och nu pratar vi alltså då om Kina, Shanghai. Vi kan titta lite grann på antalet ordrar, alltså volymen här. 325 000 ordrar i sekunden. Alltså, ni förstår vilka system vi behöver för att kunna hantera en peak på 325 000 ordrar per sekund. Och sen så kan vi titta lite grann på skalan och volymen och långtidseffekter här. På Tmall, en av sajterna, så hade man 15 miljoner produkter listade från 140 000 handlare. Jag tror att 60 000 av de handlarna är internationella handlare som alltså har börjat hitta in i den här plattformen. 15 miljoner produkter, 325 000 ordrar per sekund. Första produkten levererades till dörren efter 12 minuter och 90% av ordrarna lades ifrån mobiltelefonen. Det här behöver vi titta mer på. Vi behöver diskutera det här mer i vårt svenska sammanhang. Och jag tror att i vissa avseenden här så kan vi liksom hoppa över Amazon-steget och börja titta direkt på vad Alibaba pysslar med. Och två sätt för att göra det här, det är att å ena sidan hålla koll på sajten som heter alizilla.com, alizilla.com, jag kommer att posta länken. Och det andra är att tanka hem en applikation till din mobiltelefon som heter AliExpress. Gå in där, leta upp någonting spännande, lägg en order, låt den vara under 300 kronor för då ska det vara tullfritt också. Och det mesta på sajten är fraktfritt, du kan ställa de parametrarna. Så att beställ någonting under 300 kronor. Beställ det med fraktfritt, kolla så att det är det. Och så får du hem det och så får du se liksom hur beställningsförfarandet går till. Hur snabbt du får hem det. Och så kan du ta den upplevelsen och jämföra den med till exempel, varför inte Bokus kanske. Anyway, Alizilla ska du kolla på och AliExpress ska du ta hem. Och så ska vi fortsätta hålla ögonen på Alibaba.